Forefront Consulting Group. Och här har vi Louisa. Kan du berätta lite snabbt, vad är ni gör här egentligen? Ja, men här på Forefront Consulting så är vi rätt breda i vår kompetens. Vi jobbar med systemutveckling, webb, men även verksamhetsutveckling, förändringsledning och IT-arkitektur. Det här traineeprogrammet som är 2 år, vad gör man på det? Jag menar, så långa traineeprogram brukar man inte ha. Lär känna bolaget först och främst, vårt DNA, jätteviktigt med värderingar och kultur. Och sen lär känna konsultrollen och den gruppen av individer. Och sen då komma ut på uppdrag, så man är ju som juniorkonsult. Så att det är, man får stöttning av mentorer och utbildning. Och det är bra att vi har lite längre, för då får man en bra kickstart på karriären, tycker vi. Vi söker dels de som har pluggat industriell ekonomi, och datavetenskap, systemvetenskap. Kan vi även teknisk fysik och ekonomi. Vi tar vanligtvis in mellan 10-15 kandidater. Då. Ja, just det. Men hur tycker du att man ska lyckas som konsult då? Man är junior, man har pluggat, men man har liksom inte jobbat med att vara konsult innan. Och så kommer man in direkt liksom. Ja, nej, men det handlar ju mycket om, vi går ju mycket på hur man är som person och rätt mindset och driv. Att man är nyfiken och både kan samarbeta och arbeta enskilt. Men vill lära sig att jobba i olika branscher. Vi kan erbjuda variation och stöttning av de som är mer seniora, men många av de yngre har ju mycket att tillföra ett bolag också, som kommer direkt från skolan och är hungriga och kan mycket om innovation och ny teknik. Just det. Ja, men vad kul att höra. Tack för att du tog dig tiden. Ja, men tack själv. Tack för att du kollade på vår video. Om du gillar den, hit like och kommentera gärna. Och glöm inte att någon kan ha nytta av att se det här, så dela med dina vänner. Och om du är student, kolla in varför du ska komma på våra event. Och är du arbetsgivare, kolla varför andra har använt oss för att hitta talangerna på den här videon.